Hej och välkommen till kvartalsrapport, det första för år 2020. Nu är vi här igen. Ja. Det är exakt en halv minut sedan vi filmade nyårsvideon, va? Vi har samma kläder och allting. Så att, och det här är också samma tillfälle som vi filmade Star Wars-biosnacket också. Så att, har ni lite trivia som ni kan skriva upp på vår Wikipedia-sida sen. Oh, på tal om trivia, vet du exakt hur många år det här dokumentet är? Manuset i kvartalsrapport? Nej. 420. Oh, 420 år, aj, alltså. Det kommer bli en riktigt litet kvartalsrapport detta. Jo, ja. Det här senaste halvåret som har varit nu så har vi jobbat lite halvtid med YouTube. Och det kanske har märks på kanalen, det vet jag inte. Det är mestadels för att vi har pluggat samtidigt som vi har jobbat på kanalen. Så att det har liksom blivit att man har fått lägga mycket tid på att plugga. Och det vi pluggar är, jag pluggar musikvetenskap och är, ja, typ färdig med det snart. Nu kan du allt om musik helt enkelt. Precis, jag är expert på musik nu. Eller inte. Jag har velat läsa det ett tag och jag typ så här, är väldigt intresserad av musik och har varit det typ, ja, länge. Det var bara kul att kunna typ så här göra någonting annat än kanalen, för vi har jobbat så mycket på den nu under så många år, så man vill ändå ha lite variation i vad man gör eller vad man ska säga. Det känns skönt att göra en sån liten avstickare typ. Det jag har pluggat är, eller håller på fortfarande, kreativt skrivande. Och det innebär i princip att jag skriver en bok och sen så lite då och då så har man lite andra uppgifter. Men det är mest en ursäkt för att kunna göra det till en kurs, va? Att man har lite sådana seriösa, eller ja, pluggsegment också. Antagligen så kommer jag ha skrivit färdigt min första roman detta året. Detta första halvår till och med. Sen får vi se vad som händer med den. Men ni lär ju få höra mer när den är väl färdig, va? För du planerar ändå att göra kanske någon typ av video kring det också. Typ så här att skriva, hur det är att skriva en bok och sådana saker. Något sånt. Osäker på hur mycket det blir, om det blir en video eller om man gör någon slags serie kring det. Och jag är osäker på exakt vad den serien ska handla om, förutom liksom skrivande i allmänt. Men vi får se. Skriv gärna, alltså, om ni har idéer och vad ni skulle vilja höra om, typ, om ni tycker det är ett intressant ämne. Så får vi se lite när den börjar bli färdig. Och det kommer inte vara någon äcklig mat i den, kan jag lova. Det, tyvärr, alltså, jag vet att många blir väldigt besvikna nu. Alltså. Nej, du måste skriva in något kapitel, va? Som en referens till Bris. Ja, varannan sida liksom, med en berättelse som inte alls har med det att göra. Bara hitta en hel skatt med sinapspulver här. Gömd i grottan. Fan. Tanken är att vi ska fortsätta på den här halvfarten även detta halvåret som är nu. Basse pluggar fortfarande och jag kommer gå lite kurser och lite fiollektioner och sådana grejer, va? Så att det kommer ta upp en del tid utanför också. Planen är att vi ska släppa lika mycket som vi gjort nu. Ja, så det kommer se ut ungefär likadant som du gjort det här halvåret liksom. Det kommer vara en recension varje månad och ungefär en video i veckan. Ibland mer. Ibland kanske mindre. Vi får se lite. Och sen, vi har ändå ganska mycket grejer som är filmade. Och en del av det är färdigklippt, eller nästan färdigklippt. Och sen har vi annat som är inspelat som vi inte har rört överhuvudtaget liksom. Och vi kommer att filma ännu fler sådana grejer som man har en stor buffert med material som man bara kan klippa när man väl har tid till det. Och sen, alltså, jag gör en del grejer till min egna kanal också. Som jag inte riktigt känner passar på Monte Fianton-kanalen. Som är liksom så här mer musikrelaterat. För jag typ så här, som sagt, jag har hållit på med musik väldigt länge och typ så här velat göra någonting med det även på YouTube. Men inte riktigt känt att jag liksom har kommit dit. Men det är väl det jag, vad ska man säga, har gjort lite grann under på sistone. Det finns en del videos på min egna kanal. Det är mycket på en gång, va? Nästa punkt. Midnatt Let's Play. Vårt största projekt där är ju Atlantis 2. Och nu börjar det närma sig att det faktiskt är färdigt. Det är fortfarande mycket jobb kvar på det, men det är ändå långt kommet. Och vi kan faktiskt säga när det kommer att släppas nu. Den första delen kommer ut den 16 februari. Och sen så går det då en gång i veckan tills det är slut. När det väl är klart så ska vi ju ge oss på Atlantis 3 också vid något tillfälle. Det utspelar sig år 2020, så vi måste ju både spela det och få videorna färdiga det året, va? Annars är det lite dumt. Det är så perfekt tajmat liksom. Sen har vi också ett till avsnitt av Age of Empires som vi redan har filmat, där vi liksom spelade med. Vi var 7 personer den här gången också, va, tror jag. Jo, det var ju. Det var en bana där man skulle vara 7. Precis. Det blir nog ett jävligt kul avsnitt. Det är lite annorlunda än de tidigare avsnitten. För det fanns en liten twist till det, va? Som ni får se när den kommer ut. Men det blir nog nice. Och det kommer nog dröja lite innan den kommer ut också. Men det har blivit intensivt på slutet i de tidigare avsnitten. Men den här
var det verkligen intens. Ja, verkligen. Det blir nog nice. Det blir nog nice. Sen har vi även ett avsnitt av Midnight's Let's Play där vi spelar ett mobilspel faktiskt som heter Warzone. Är det typ Risk? En kopia av det. En lite sämre version av Risk typ. Som släpps den 12 januari. Så det kommer ganska mycket Let's Player. Och vi har alltså en hyfsad lista också med spel som vi vill köra men som inte hunnit med än liksom. Yeah. Så att det lär bli ännu fler. Vi ska försöka köra lite spel som man kan, vad ska man säga, spela över nätet. För nu är ju, jag är i Göteborg, Basse i Hässleholm. Det är lite svårt att träffas och spela vissa spel. Vi kommer ju spela in Atlantis 3, kommer vi ju träffas och spela in liksom. Men vi kommer nog spela en hel del spel som man kan spela över nätet för att kunna spela in fler avsnitt i det. Sen har vi ju biosnack som vi kommer fortsätta göra. Vi har ju sagt att vi ska göra en sån i månaden och att ni får rösta fram vilka filmer det ska vara. Och alltså, det har faktiskt varit riktigt kul att spela in de här avsnitten av Biosnack. Det är väldigt annorlunda från att göra recensionerna och man pratar om film på ett annat sätt än vad man gör i recensionerna. Så det har varit en kul omväxling skulle jag säga. Mm, verkligen. Som vi har snackat om tidigare så har det liksom blivit, vi har gjort recensionerna så länge nu så att det börjar liksom bli lite svårt att veta hur man ska utveckla det konceptet liksom. Vi har ju gjort några recensioner av bra filmer i de vanliga recensionerna. Det är oftast mycket, mycket svårare att skriva dem när man ska ha skämt med. Då måste man typ så här nästan liksom komma på situationer själv där man liksom sätter någon twist på det. Typ så här, och det kan vara kul att göra det och det kan liksom bli kul också. Men det här känns mer som ett naturligt sätt att prata om de här bättre filmerna. Och det är också det att alltså, när man har sett så många dåliga filmer som vi har gjort. Alltså, man börjar bli lite mätt på dem. Alltså, det är ganska nice att se en bra film då och då också. Faktiskt. Ja, det är faktiskt det. Vi lär göra fler sådana här bonusavsnitt. Där vi bara ser en film vi ändå hade tänkt se. Och sen kör vi biosnack om det efteråt. Det är kul, helt enkelt. Och det verkar ändå som att även många tittare tycker det. Jag menar, vi har ju snackat ibland om att göra någon slags podcast. Typ filmpodcast. Och detta är väl typ det. För lite kortare än en podcast är det ju. Ja, jag tror man skulle inte palla lyssna på oss så länge. Precis. Man behöver ha oss nerklippt för att det ska funka. Sista punkten här, det är att vi har ju några turnévloggar kvar. Vi filmade ju det i somras. Och sen så var det 30 timmar material att klippa. Så det har ju tagit riktigt lång tid. Och nu, i januari, så kommer de sista tre att släppas. Och sen är det över. Sen kan ni pusta ut. Slipper ni få fler sådana. Varje fredag fram till den 24 januari kommer de här vloggarna komma ut. Sen är det dags för nästa turné, va? Så får vi filma 20 vloggar till den, va? Så räcker det ju hela året. En sak vi borde förbättra till nästa vlogg är ju att se till så att ljudet spelas in alltid. Ja, det har kanske inte märkt i vloggarna, va? Men det är jättemånga ställen där ljudet alltså bara är borta. Och det är någonting med antingen med mikrofonen eller kopplingen mellan kameran och mikrofonen som gör att det bara dör ibland. Ja, jag tror att det är kopplingen. Där är typ lite glapp i den. Jag tror att alltså just den här pluggen som man kopplar in alltså till mikrofonen, den typ överlappar lite grann med typ så här den här borden runt eller vad man ska säga. Så den sitter inte riktigt i hur mycket man än trycker. Just att det är glapp i ljudet gör så att det har varit flera ställen där typ så här, oh shit, det här hade man velat ta med, det här blir kul liksom. Och så är ljudet helt borta. Ni har gått miste om mycket kul här, va? Alltså det. Ja. Så om ni tycker vloggarna är tråkiga, va? Så är det bara för att alla de bästa bitarna försvann ju där. Det hade varit jättebra egentligen. Ja, jo. Det var precis de bästa bitarna som försvann. Jag fattar inte vad det var. De här grejerna som vi har fokuserat på nu på sistone som biosnack och turnévloggarna och sådana saker är sånt som vi själva tycker är väldigt roligt att filma. Jag tror att det förhoppningsvis så speglas det också i kvaliteten på videorna som vi släpper att vi faktiskt själva tycker att det är roligt att göra det. För det är det jag har kunnat känna tidigare med till exempel vissa recensioner som vi har gjort. Att man har varit lite trött på det själv och inte tyckt det var lika roligt. Och att det kanske då också märks i kvaliteten på videon. Och det vill man ju såklart undvika så gott det bara går. Liksom. Det är också lite grann därför vi har saktat ner med recensionerna. Att de bara släpps en gång i månaden nu. För att när vi släppte det så pass ofta tidigare så blev det mycket snabbare att man bara tröttnade på det och kände att det inte var roligt. Och då blev också kvaliteten på videon sämre. Vi vill liksom alltid släppa så bra grejer som möjligt. Vi vill liksom inte att det ska bli så att man spelar in när man bara hatar det liksom. Utan att det ska vara kul liksom. Det var det, va? Det var nog det, tror jag. Det var allt för den här kvartalsrapporten. Vi ses i nästa som kommer om ett kvartal. Ja, missa inte det. Hej då.
Ha det bra. Hej då.